det här. Vi börjar bra. Fortsätt! Skulle sett han bara. Ja, det var bort i målgesten han bara. Han bara. Han gjorde flaxmål. Han hade ju också. Och hela det där ansvaret och precis som väntar lite ligger där och bara plockar upp och stoppar upp anfallen. Så du ser det här, det blir 20 minuter. Jag tror att det blir lugnt. Yes.
skada med Eldrin. Han har bra tidslag och kan få in bra inlägg, men nu har det fel träff. Oftast tycker jag att han får för lite bollar på kanten. Det är väldigt fri. Oj. Nu. Långt in i boxen. Sätt igång spelet väldigt snabbt. Det är...
snyggt. Det är liksom... Sånt som händer. Men det är... Ja, ja, det är... Det är det enda som du behöver. Men du vet, på den här nivån, minsta misstag. Ja. Det är just den där. Ska klara av att springa någonting. Liksom. Ingen andra går. Han står på... Han är inte gammal. Nej, han är 10 meter in på gammal. Men de har ingen möt. Vad fan har hänt? Nu är vi... Laget har fått punktering. Det är lite tråkigt. Luften gick ur alla spelare. Fan, det är lilla. Det är lilla. Nej, kom igen, kom igen. Vad fan, grabbar, kom igen. Bra boll. Oh.
spelar nu. Nu. Åh. Det är inte jobbigt. Det är inte jobbigt. Det är inte jobbigt.
lag som spelar fotboll. Jag sa ju det. Jag så mycket på laget och börja med ett vinst.
nu. Bra. Fortsätt. Ja, det är det. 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 Det är det.
timmar med tack. Två timmar dit, så 2,5 på baken för att vi har tyngdlöst. Men bensin går på 1,000. Ha? Men bensin går på 1,000. Ungefär. Men det är värt. 2,5 liters tank, men det är så sedan fan. Nej!
Kom, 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 kom
Lazio-Roma. Vem kickar? Vart spelar du? Bruno Otto! Varför blev du kickad? Fan vad gjorde du? Alltså, han hade... Många. Killar, killar, kan ni försöka skaka mindre? Får ni skaka hela den där, snälla? Tack. Det här blir målgård.
Han har målet, han har målet.
laget. Super. Bra Melvin! Bjell Henry! Tenta. Möt, hämta. Nu måste vi släppa den. Jag vill inte ha den.
fortsätt, fortsätt. Ja! Kom igen BSK! Jag måste ställa mig här. Kan jag stå här? För ni lär ju ändå se. Bra Andreas. Men alltså var det? Ja. Så. Jag fattar ingenting. Om 5 minuter. Om 5 minuter. Sluta här. 2-3. Kom igen BSK, tid kvar. Kämpa nu. Kom igen Benjamin. De missar straff och ber så. Jag kollade ju. Bort. Bra match. Killar, sabba inte min filmning. Vem gjorde andra målet? BSK. Erik. Han har 2 mål. Jävlar. Hallå, ska inte du köra? Ja, men jag har så jävla problem. Simon, vad är det då? 3-1-2. Ja, det är men vi sa ju Erik att Erik att BSK är ut mål. Nej, Erik gjorde två mål. Det är Putriks domare alltså. Han står på samma plats. Snälla, Ella. Jag tror inte han vet det. Kom igen killar, kom igen, sista. Kom igen, BSK!
Men Erik, Kan du sluta igen? Vad ska vi göra?